cool, glaube ich. Das haben wir. Ein Buch. Den wir nicht nur jetzt dann. Toll. Jetzt holen wir. Ja, alle drei, lege. Rulle dich. Alle drei, lege. Där är toan. Ta den. Om du tappar ner kopplingen så släpper du upp den och får den lite fart. Okej? Ja. Det är lite hint också. Jag vet inte.